titta, här står en manik som ser rätt konstig ut. Det är en jättestor mojäng med en förnicklad strut. Här är kugghjul och propeller så vitt jag kan se. Kanske du kan vara så hygglig och förklara vad det är. Jo, alltså strömmen kommer in genom hålet där och går sen vidare till verket fram till motorn här, som får driva den här cykelpumpens pistong, som sen blåser på propellern så propellern går igång. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och sen startar på ett kick. Det är makalös manik. Jaha, jaha, jag tror jag fattar, men vad gör den här maskinen för någonting? Jo, propellern driver runt ett litet aggregat som pumpar vatten genom tratten till ett termostat, som i sin tur leder vattnet till ett skovelhjul som sitter fast i en mast i vårat cykelskjul. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit. Det är startar på ett kick, det är en makalös manik. Jaha, tack, tack, men vad är det för en maskin? Vad har man det till med det här? Jo, i ändan utan masten är det en pedal som trampar runt en gammal cykel utan märke national. Och då så får man ström från cykelgeneratorn där. Det blir en 10-12 ampere, så där ungefär. Det går hit och det går dit och det går över en liten bil. Och den startar på ett kick, det är makalös manik. Ja, tack, tack, snälla professor. Men jag vill veta vad det är för en apparat. Professor, gjorde vad vi ville veta vad det är. Jo, alltså strömmen som man får från generatorn då, det är just precis så mycket att maniken börjar gå. För så strömmen går tillbaks igen till början hela tiden, och så går den av sig själv till en evighetsmaskin. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit, och den skrattar på ett kick, det är makalös maniken. Jo, jo, det förstår jag, men vad är det för en apparat? Det är en evighetsmaskin. Jaha, det är en evighetsmaskin.
det verkligen nej, med. Nej, nej, du menar att den bara går och går av sig själv? Nej, nej, det är helt men vad ska man med den till då? Nej, nej, det är helt. Jag menar om den inte gör någonting bara. Nej, nej, det är det är klart att den gör någonting det. På somrarna så kan det ibland hända att den går varm och då kan vi koka gröt där uppe i trappen. Så ni har den här stora maskinen bara för att koka